på åtta ställen. Hur känns det? Det känns väldigt bra. Men det är så roligt att det var... Jag menar, vad är vi? 1,3 miljoner skåningar. Och så är jag den bästa, liksom. Det känns väldigt häftigt. Nej, men jag tycker det är roligt att det är så många som har röst. Alltså, det är ju det häftigaste. Alltså, att någon förstår sig på några fans och sånt. Men det kan liksom säga, men du gjorde något bra. Men att ändå är så många som röstar, det är ju det allra, allra häftigaste. Tycker jag ger gott hopp om skåningarna. Alltså, det finns ju så här, om man tittar tillbaka, jag kan inte komma ihåg namn, jag är inte så bra på det, men Granqvist förra året, ja, du är Jesper Röndahl, så långt jag med. Granqvist förra året, vi har Måns Zelmerlöw, vi har Peps, vi har Sven Melander, går vi tillbaka långt bak i tiden så är det Lasse Holmqvist, Östen Warnerbring och Gunnar Rosendahl var den allra första, en präst från nordöstra Skåne, men så pratar man kanske Osby, men så pratar man inte där tror jag. Så det är ju ett fint sällskap som du nu inskriver i. Ja, jag var inne och kollade på Wikipedia-sidan där. Letade efter vissa personer som jag saknade. Hon, Berit på radio, vad heter det? SBF eller sånt i Trelleborg. Trelleborgs närradio. Hon skulle hälsa till alla hela tiden, va? Ja, de ska ha det bra. Men hon är ju, jag tycker hon kan i alla fall vara nominerad nästa år. Då röstar jag på henne. Och så Björn Ranelid också är häftigt. Han var ju nominerad förra året också. Ständigt aktuell på det sättet. Ja, du känner dig hedrad. Hur ska du förvalta titeln nu då? Jag vet inte, jag ska fortsätta skoja och vara lite rolig och prata på det här sättet som folk tydligen gillar. Så ska jag fortsätta med det. Blir det mer skånska? Alltså, kommer du använda skånskan ännu mer? Du menar om jag ska bredare dialekt? Ja, bredare, fler sammanhang och synas mer och snacka skånska hela tiden. Alltså, antagligen så ska jag prata mer då franska med, eller svenska med fransk brytning i säsong 2 av Dips, om det ser ut som att det blir av en sån. Men annars, jag kan inte prata så här. Jag har försökt, det går inte. Såklart är man lite nyfiken för att, alltså, för mig i alla fall så var det ju, då säkert ni håller med mig, ett program på tv som den här mannen gjorde, man blev så imponerad, På spåret. Alltså, blir det fler På spåret för din del? Jag vet inte, det är Bettan som styr det, för det är hon som ringer redaktionen och säger, nu ska vi vara med igen, säger hon. Så ibland så svarar de och då blir det så. Men nej, inte vad jag vet för tillfället. Så är det inget som tänker på det. Nej, okej. Okay. Du är så himla smart alltså, det kan ju... Har du åkt jorden runt eller vad är det frågan? Det har jag inte riktigt, men jag har rest ganska mycket. Men där är det också att folk tror att jag är mycket smartare än vad jag är egentligen. Jag är ungefär hälften så smart som folk tror. Det kan man säga är en generell regel. Så ibland så kommer folk fram till mig och ställer olika frågor. Som om jag skulle veta svaren på dem. Gör inte det. Det är ingen som vinner på det. Så det är väl det man ska ta med sig härifrån. Att han var inte så jävla smart ändå. Nej, och den andra grejen då som jag tänker på när jag tänker på dig. Det är, han är ju alltid lika förbaskat glad. Ja, men hur kan man vara annat en dag som denna? Man får bli bästa skåningen. Men hur är det när du är sur och arg och tvär då? Då pratar jag stockholmska. Säg någonting. Jag har en liten överraskning till och jag hoppas att du har en flaggstång där hemma för att du ska få en flagga att ta med dig hem. Och där har du den. Tack så jättemycket. Jag har ingen flaggstång, men jag kan ha den som bordstyrka och sånt fint. Nej, jag får gärna till mina föräldrar. De har en flaggstång. Du sa att du inte är hälften så, vad sa du, hälften så smart som folk tror. Men alltså, om jag skulle säga till dig så här. Hur är du uppträda, alltså folk är ju glada och trevliga och positiva här. Hur är du uppträda för den skånska publiken? Skulle du kunna prata om det lite och berätta vad du tänker och känner? Ja, det kan jag. Alltså, det är ju alltid superroligt, särskilt... när man får lov. Jag kommer att tänka på när, med det här bandet och så, en gång när jag skulle skoja
vad heter det, Fredriksdalsteatern ute på Helsingborg, den här utomhusteatern, och då så blåste det upp till regn och så här, precis som idag, och det liksom kom regntunga skyar eller vad man ska säga, och då så frågade en scenarbetare där, hur gör vi nu liksom, jag skulle vara där och skoja lite, hur gör vi nu då ifall det börjar regna, kommer, ställer vi in? Och då sa han, riktigt sån helsingborgare, sa nej, vi ställer aldrig in här på Fredriksdalsteatern. Enda gången vi har ställt in, det var när det kom en trombon. Och så tänkte jag, men nu hörde jag fel här. Men alla kan råka säga fel. De var också där. Så, och då så sa jag, jaha, eller vadå? Nu, jag fattar inte. Jo, det kom en trombon här. Den kom här från där högra vänstra hörnet. Och sen så gick den rätt över vid bänkarna. Så det flög rätt upp. Och det är skyligt där. Det är nytt, för det stod ett annat innan. Det var trombonen som kom här. Så då tänkte jag, ja men nu har han sagt trombon flera gånger, så det är nog det han menar liksom. Och det är klart man ställer in då, om det kommer en svinstor trombon och välter alla. Så är det att uppträda i Skåne, kan man säga. Jag menar, en applåd på det. Nu ska vi se, vad sa du? Han borde också bli nominerad till årets Skåne. Men vi fick inte nästa gång. Tack så hemskt mycket för att du kom. Återigen stort grattis till den här utnämningen och utmärkelsen som Årets Skåning. Jesper Rönndahl, mina damer och herrar. Och ni som sen vill ta lite selfies tillsammans med honom, så blir det lite fotografering på något lämpligt ställe.